Jag har ju aldrig i hela mitt liv spelat Fortnite. Jo, det är ju enda gången med GLC. Och jag har glömt alla knappar. Vi bara kör så ser vi. Jag är bara sugen på att börja, nu kör vi. Klar! Första gamet någonsin Fortnite. Let's go! Är det någon som vet om det är bottar inne här nu? Eller hur funkar det? Alltså jag orkar inte. Hur pinnar man? Ni får lära mig under gången här. Man ska ha sämre bänken. Det är att när man pinner så får man fram och pushar här. Varför gör den så? Ska jag göra så här eller? Är det så här man gör? Vänta, jag ska bara känna kontrollen lite. Han är här va? Ah, man bygger med den, ja. Är det en spelare? Jaha, var det en spelare jag mötte där? I Zero Good? Nej, för fan. Nej, ingen jävla Zero Good. Ja, det kommer ju bli Zero Good där. Man... Kom igen nu då. Nej, men du, hur bryter jag den här? Niklas! Hur fan bryter jag fallskärmsjäken? Det är sjukt sörigt. Men jag har aldrig spelat. Ja. Nu har jag ett jävla vapen i alla fall. Ja, du köper det. Nu flyger du iväg någon. Kastar du ner i backen. Ja. Hur gör det då? Bit RR. Ja. Kastar du ner i marken. Nej, på dig. Jaha. Vad fan händer? Nej, men du gör det på scen, du. Nej, du kan inte ta damage. Du kan inte ta fall damage nu. Okej. Vinner du ett game så gör det 10 gifter. 10 gifter? Ja, om vinner du ett game, 10 gifter. 10 gifter? Ja. Okej, kom igen. Spamma ut tatten. Kom igen. Han missar, va? Var han så dålig? Vart är han? Bygg! Kom efter mig då. Jag har inga skott kvar, eller hur? Easy! Ja, jag sa ju det. Vilken jävla noob. Niklas! Jag har min första kill. Alltså det var han var inte AFK eller så. Han var bara... Han var riktigt bra. Vi är med. Var det en bot? Var det en bot? Var det botten som sköt på mig? Oh, den här är lilla motherfucker ska jag... Är det ett bra vapen här? Säg till, ni får hjälpa mig i chatten. Säg till om man kan hitta liv och sånt där.
ska man hugga och så här också. Är den blå pistolen bättre? Men jag ska väl ha... Hur får man liv? Fan vad ni gnäller. Kom igen nu. Jag ser fattig fan ingenting. Var det verkligen en bot jag dödade? Här är det väl fullt med folk antar jag. Det är en jävla här. Hör ni? Vad fan är han? Han är på taket, eller hur? Det är ju för fan en riktig kille jag har. Jaha. Oh! Vad fan är han? Okej. Nej men du, alltså ärligt talat, jag måste ju för fan hitta en... Jag måste ju faktiskt hitta liv, det här går ju inte. Alltså, så att jag har... liksom... eller armor. Alltså, jag får... Jag fattar inte hur man springer snabbt. Man bara trycker in en gång. Hallå? Hur många är det kvar? Är det inte sjukt att jag ändå är kvar? Topp 58. Hur flyger man igen då? Tjena, det är bra. Det går inte. Landmark discovered. Åh. Det är ingen fall damage. Jag menar, ta över ditt liv. Okej. Här har de varit lootat, va? Va? Då? Då? Vad är det här? Ah, här har vi lite armor, ja. Freyguard, tack. Jag förstör hela bygget här. Men var det en bot också, eller? Antar jag. Eller är de bara fruktansvärt dåliga? Niklas, vad fan är det som händer? Är det bottar hela bunten? Är det det?
Nei, altså... Spiller du ikke ranked? Jo, det her er super ranked, altså. Eller? Er det bort der? Jeg møter. Jeg tror du spiller det ranked. Pussy Doll Cat, det kan ikke være bort, eller? Det er jo noen. Noen jeg møter. Men vadå, du sa at jeg skulle ha 10 gifted om jeg vinner den her. Ja, om du kjører ranked, ja. Hur faller jeg ut fallskjermen? Inte om du kjører vanlig. Nej, nu sa du den här matchen, Niklas. Nej, jag sa om du vinner typ hela streamen i rank, så får du 10 gifted. Med bygg. Yes. Vad sånt. Eller, ja, med bygg. Ja, det får bli en ranked efter den här då. Jag skriver i chatten också 10 gifted om du vinner en ranked. Kolla nu, ska vi se. Är det något du tänker på att jag borde göra bättre? Ja, placea dina vapen i din inventory. Så tar de nära varandra. Ja, så att de ligger jämt varandra. Ja, så man kan byta mellan dem och du inte håller på att switcha till... vet du? Minikan och det. Du. Vart är de? Alltså jag har inte spelat på den här för 4 år så jag har fan knappt. Nej, du är nog Niklas. Och du, det är två sår, Lukas. Du ska slå i den cirkeln du går till... I? Cirkeln, den cirkeln. Jaha, får man mer då? Ja, det gick inte, slår du. Men när jag hoppar ner här kan jag inte falla ut fallskärmen. Nej. Det går inte. Nej. Okej, okay, ska jag dricka den? Det går fint. Kolla här, minis. Nej, jag är ju 50 bara. Ja, men minis går upp till 50 HP. 25 var. Ja. Du behöver hitta en big shield eller splashes eller något sånt här. Den här är ju helt sinnesjukt. Den. Ja, men den här har jag aldrig sett. Det här är nyare på. Fy fan vad jag... Ja, men den här skojar man inte bort det. Nej. Okej. Okay. Yes. Vi går vidare. Jag är ju topp 29 då, va? Vad är det? Det är inga bottar här inne, Niklas. Nej. Det är seriösa spelare. Ja, de har spelat hela livet. Jag är mitt i cirkeln. Tror du jag kan vara med i VM i detta? Om jag bara fortsätter? Ja, men jag tror fan det, alltså. Tror du det? Ja, men jag tror fan att var inte du med där med Mongrall och de här gubbarna? Mongrall och Nippel, syr pyjamas och dem, ja. Ja, fan. Du körde ju mot den här Mrs. Savage. Det var ju så, jag såg ju... Jag, alltså innan när jag jobbade med Savage, då var det ju så att jag kände att Lucas dödde han så jävla mycket. Mm. Kände jag bara, nej, jag måste döda till Gils istället. Varje gång jag dödade honom så jag bara, det var inte så jävla Savage det. Det var exakt så. Då fick du upp ett ögon inte. Nej, det går inte dubbelhoppa som i Super Mario. Okej. Okay. Skriv tips. Kan jag få köpa din kniv i Fortnite? Du kan få köpa den här om du vill. 10 000 ska jag. Den. Lite jävla skill jag fick sen. Jag spelar solo. Elias. Jag sa till Frida att jag skulle åka och jobba. Här är jag. Okej, okay. Vi går för Vincent-gänget. Vad är det där? Det behövde jag. Okej, okay, man lär sig så länge man lever. Jag ska jobba typ på måndag, tänkte jag. Jag sa det, nu är det fullt upp nu. Vart är alla? Är inte det konstigt att ingen är här? Jag vet inte hur länge jag streamar. Oklart. Där borta, dit ska vi springa. Uff! Var det någon som byggde det? Det är bra med sedan. Är blåa vapen bäst eller? Eller hur är det? Dansbana! Jaha, man kan inte bygga sådana.
Gull er best. Jeg er blått sammen, steller jeg. Lila og gull. Aha, blått fant jeg en som er fra disse. Shit! Spring! Helvete vad bra de var på sikt där. Gud! Helvete vad du... Ja, det här är fan inga bottar, det kan jag säga. Det här är inga bottar, Niklas. Vad är det? Nej, nej, jag måste ta... Nej! Shit, alltså det där var intens som fan, Niklas. Okej, vi kör en... vi kör en rank då. Kom igen, det är 100 inne. It has thanked the bus driver. Men kolla, det är ju inga bottar. Du ser ju alla tackar håller på här ju. Broken record 26, tackar. Om man är bott, vem... Då tackar man ju inte busschauffören. Nej, det är inga bottar. Så jävla fan skillnad på en bott och en riktig spelare. Okej, nu kör vi. Let's go. Lukas, skynda dig nu. Bra. Nej. Så ja. Hela det här ljudet av lådorna. Jaha, det är där man ska sitta. Där. Helvete. Det är ju någon här. De vill... Helvete vad jag missar alltså. Helt brutalt. Så ja, låta han. Bra. Jag behöver allt jag kan få alltså. Guld. Alltså... Ni får hjälpa mig sen om jag hittar ett guldvapen. Åh! Så ja. Rikta han. Åh! Så ja. Det är grejer. Nu är vi med i matchen. Okej, ni får skriva i chatten. Vad är oddsen att jag vinner den här, tror ni? Jag tror jag har det nu faktiskt. Alltså, så dåligt som jag spelade innan. Ska jag inte göra. Rare. Men det är fortfarande ett blått jävla vapen. Vilket av de här var 0,7% chans? Nej, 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 nej. Alltså, det är 73% minst nu. Jag lovar. Hallå, den här ska vi vinna. Vilket av alla vapen jag har just nu är bäst? Frenzy Epic Backpack Full. Men... Där lilla. Här, så ja. Nu har vi ett bra vapen. Vi kan ta en massa jävla skit i packen. Är det här bra? Cluster Clinger. Och vingar. Nej. Den vill jag också. Byter den mot den. Du skämtar. Vad fan händer?
Hun bryter man. Helvete, sa du. Near. Det kan ikke være en bot. Han er jo helt vansinnig. Jag vet inte vad jag gör. Bara komma ifrån den här snubben. Vad tycker ni på en skala 1-10 hur grym är jag hittills liksom? Nej. Kom då. Rockmin. Så det är klart jag vinner det här, det fattar ju vem som helst. Han hade också en legendary. Ska vi... Röv. Nej, jag slängde det bra vapnet. Vad stack han? Var gick han? Nej. Jo, testa han. Vad är det? Där. Här har vi också ett lilla vapen. Här är bra det. Uff, det där är bra grejer. Var det någon som byggde? Okej. Nu kör vi. Här. Nej, jag trodde det var en sån här hoppgrej, men det var det inte. Ja, vi går för vinsten i alla fall. Nu, jag känner det. Jag har feeling. Jag har feeling. Hur flyger det på något sätt? Jag ser ju fan inte ens... Ja, där är en. Vi kör till cirkeln. Åh! Där är en! Men för fan, Lukas! Där. Åh ja. Fan ser ni nu? Vi bytte tre vapen. Vi bara dricka lite sån här. Alltså vägen till Unreal, det är nog alltså rimligtvis så tror jag att det är ja någon vecka liksom. Om jag ska vara helt ärlig. Nu har jag inga bra vapen va? Ja, jag vet. Vi byter. Cannot sprint, low energy. Vi tar tillbaka den även. Damn va? Ja. Nej men, vad fan? Ja. Det är någon typ av semi-sniper. Vi behöver inte både bandage och medkit. Okej, ska jag ta en sniper då? Vilken är bäst att spara? Ska jag slänga de här eller? Kasta blå burkarna. Här krigar sig det. Jävlar, han reagerar. Oh, ja. Ah, bara droppa några kills här.
alltså jag det går nästan för bra nu. Jag säger ju det, det bäst. Det jag den här kommer jag vinna, jag är helt säker alltså. Vad är det här? Shotgun. Oh, en blåsvamp. Nej, du är full Lucas. Ja, vi kör. Nej. Vi kör den här. Ja, jag vet. Bästa game i Sverige. I know. Men jag kan tänka mig att det här är kul om man har spelat ett tag och är duktig liksom. Det känns ju ganska meningslöst att sitta i en lobby med bara bottar. Nu vill inte jag tro att det bara är bottar här, men ja. De är väl inte asbra de här. Om det nu finns någon riktig inne liksom. Vi flyger. Mugorna. Och så bara attackerar vi någon jävel. Nu har jag inte mycket kvar av den här. Dör jag om jag inte landar i till. Ja, jag vet att jag kommer vinna den här. Kom ihåg att jag har sagt det. Det kommer bli vinst. Då borde jag få köra ranked efter det tycker jag. Oj. Vad fan? Helvete. Ja, de är ju... Alltså, de är jävligt snabba här om alltså. De här bottarna. Kanske det vapnet är bra va? Jag byter till det med. Känns som att han har koll på läget. Den botten. Ja, vi kan köra lite duo sen. Om jag bara får köra rank. Kolla här nu. Oh ja, rockminen kommer fram. 19 spelare kvar. Den var ju rätt god det vapnet. Är det bra eller? Detta? Nej, det är det inte va? Helt ärligt har du bättre aim med många screamers. Men handlar det om, alltså det här är liksom min, nere till höger, det, jag kan bara totalt ha 5 items samtidigt. Och så får man liksom välja vad man ska ha då. Yes, okej, men det gör ju att det inte, oj jävlar. Men hallå, eller? Sköt han i hälen? Ja, du som satt mitt aim var bra. Jag håller med dig. Skojar man inte bort. Det är 11 gubbar kvar. Det är en vinst. Det, så är det bara. Vi väntar här på kullen. På cirkeln. Tjena, tjena! Välkomna till min stream. Vi kör Unreal. Ranked Unreal. Topp 11. Jag har inte byggt något än. Men kan vi visa hur man gör. Ska man... Oj. Bygga ett hus här. Bygger man väggar. Kan man bygga tak eller? L2. Så. Och så... Åh, trappa! Nej! L2 är trappa, vet du. Jag är fast. Nu blir jag fast.
jag ska nog skita och bygga alltså. Jag skiter det. Jag fattar ingenting. Men L2 är trappa då. Så att man kan... Det här ja! Exakt så! Det är det här jag vill göra! Det är det man ser! Nu jävlar händer grejer! Vägg! Nu går det undan. Okej, okay, jag är med. Jag är typ med. Här kan man ju sitta och gatta sig lite. Har jag vingarna kvar eller? Har jag? Okej, så L2 vet du. Hur ser jag mycket... Ja, ah, där har jag trät också, ja. Vi ser hur högt... Hur högt kan vi bygga? Aha, och nu blir det tegel, vet du. Niklas! Niklas! Helvete vad jag har byggt. Vi är lite gött här uppe. Men det här, alltså tänk, jag tänker de som är duktiga på detta. Det är väl typ halva grejen att bygga, va? Jävlar vilken trappa jag har gjort. Men vad händer om någon gör sönder trappan där? Rasar hela skiten då, eller? Då rasar allt. Är jag stendöd nu? Dör jag om jag ramlar ner nu? Ja, det trodde ni aldrig att jag skulle lösa det, va? Du är stendöd. Ja, vad ska man säga? Lite man ju med. På noterna. Unreal-ranken kommer fram. Det finns ju en anledning till att de kallar mig Savage. Ja, vi går. Level up. Ja, jag fattar att jag blir level up på den flygningen alltså. Fattar det. Nibbor. Jag är ledsen, men jag blir inte vänner med noobs. Bara bottar. Cannot spring low energy. Okej, okay, vart är vi nu då? Det var lite synd att jag förlorade mina vingar. Kolla, kan man hugga dem här? Nej, det gav ingenting. Vi tar oss till cirkeln. Åh! Oh! Så här hade jag kunnat tänka mig bo. Superfräscht. Varför är det 360p? Nej men öka. Det ska vara 1000 eller 1920. 1080. Okej, okay, vi går till cirkeln. Hur många spelare är kvar? Det är för fan 4 spelare kvar! Där har vi ju. 100%. Lucky Savage 1337, exakt. Kan man byta namn till det kanske? Melvin Koo. Är det här någonting? Ska jag byta till den? Uff, vad skjuter jag här? Picka då. Jag har för hög sens alltså. Jag kan inte skjuta med den. Är det här riktigt spelare? Alltså...
Nej! Ladda då! En gubbe kvar. Alltså, det här kommer bli ett hett endgame, det kan jag säga. Ja, som ni ser, ni som precis har kommit in, Unreal Ranked, spelar Ranked. En kvar. Det är historiskt om jag vinner den här. Åh, jag skulle haft vingarna. Du, vi går fram och tar an med den här, va? Vad fan är han? Var det någon som såg vad han tog? Han dör i gasen nu, va? Lukas. Spring för fan. Nej, jag kommer förlora. Var det någon som såg vart han tog vägen? Okej. Okay. Men vi har den ändå, va? Ja, vi väntar här. Han kommer här som. Nej. Ja, vi väntar här bort. Han måste ju komma här som. Kom här nu. Storm. Vad i hela... Jag fattar inte hur han bara kunde försvinna innan. Ladda! Där! Ja, så svårt var det. Har det kungen är tillbaka. Ja, den lappen. Du, landa en jävla lapp. Ska vi döda han? Rick. Killa ner. Nej, nej, nej. De är uppe. Vad är det här? Ja, det är ju det vapnet där inne. Satan, vad snabb jag varit. Vi kör shotgun. Är de längst upp eller? Drick. Nej, just det. Det går ju fan inte. Men alltså jag vill ha ett sånt här automatvapen. Det är ju damm jag har. Nej.
Var du? Ja. Dill. Var det hjemme? Vent da, det er dags å bygge. Ja. Helt omulig å vite hvor faen de er noensinne. Nei. Lukas. Var det også en bot? Neste så kan vi kjøre ranked. Nå er det full fokus som gjelder. Full fokus. Kom igjen. Gud. Det jeg tykker jeg er helt meningsløs, altså. Altså, tenk om det hadde vært så her i Warzone. Man hadde jo blitt dødet direkte. Kom igjen, Lukas. Men nu. Så fint. Lofisbo? Hva er det der, da? Hva i helsvinger var det der? Skulle den gjøre skade, eller? Ok. Vi ser. Open high, kom igjen. Så ja. Ok, det... Jaha. Jeg trodde det var liv. Nei, Lukas, nå har du bytt bort noe. Vi går for killen. Exakt hvort var han? Her har vi. Nei, det var samme, va? Ja, det er det. Lukas! Det er så dårlig! Vet du hva? Jeg skal kjøre en hard drop rett ned det første jeg gjør. Yep. Det var ikke bra å gjøre det. Rett ned. Inn i det her huset. Ikke bra å bygg da! Det var slut. Simonsson. Ta ett annat vapen. Så, gå och ta den här. Thank you.
Er det bot? Linje. Var det riktig? Niklas! Da fikk vi første kill! Så jævla gøtt! Han var ikke med på noten da. Ni får ge mig tips nu. Nej, inte mer sån här skit. Vi behöver armor. Vad är det här nu igen? Flowberry. Det är sån fan. Ja, exakt. Det var ju den igen. Det är bra. Så är jag. Och det är upp till 50, ja just det. Nej, men de vill jag ju spara ju. Jag byter bort den jäveln. Är det här vapnet bra? Det här? Ska jag ta den? Var det någon där? Nej. I det här stora rummet, ja. Julafton. Är någon här? Fan gick han? Alltså jag hörde honom. Eller hur? Han gick på ziplinen. Okej. Okay. Jaha. Ja. Nu är jag med. Så kunde man göra. Åh, var det någon som siktade på mig där eller? Eller? Tyckte så någon laser. Okej, den här då. Vad är procenten att jag vinner den här? Finns det en chans? Uff, dit upp vill man ju åka. Vänta lite. Vi tar vinnarna. Se vad som finns här borta. Jag älskar den här. Den är grym. Vad är det här för ställe? King in the castle, king in the castle. Trä. Det var någonting gött här nere va? Var det inte det? Dödar jag mig själv? Jaha, det var en sån jäkel man tog skada av här. Vad är det här då? Han hejar, vad ska det vara alltså? Så man kastar den här då på... Du kör i din sköld. Ja, jag vet. Nej, där kan vi inte landa. Här! Fencing, här landar vi. Är du med? Hur ser jag att han har hoppat? Niklas, det här är ju...
jävla fysiskt. Har han hoppat med mig nu? Nej. Ja, ja. Jag gör inte det heller, Swax. Jag hoppas du kommer, Swax. Swax, du måste nog gå in i dina inställningar. Du måste öppna till everybody. Ja. Ja, han är här! Vad är det för något? Ska jag dricka dem? Ah. Alltså jag lär mig så extremt mycket alltså. Vänta, nu när den då är här så är det... Skjuter du någon nu? Ja, jag måste hjälpa min kompis. Eller? Du krigar! Ja, det är han. Jag måste hjälpa till. Vart är de? Fan, tar vägen. Jag orkar inte. Va? Hör du mig? Swax! Jag kommer in till dig. Du dör! Fan hände? Ja, vi kör på den. Ja, lyssna på streamen. Jag läser dina... Ja, jag läser dina hela. Det är det sämsta i hela spelet. Att man måste surra ner på hela viset. Ja, det ska jag ju inte. Det var det ju bara. Medkit. Ja, jag är med dig i Swaxen. Är de med dig eller? Ja, det var han! Häll över mig med. Jaha. Jävlar, vad bra alltså. Han är här uppe. Någonstans. Nej,
Hei på meg. Hvor faen er han? Nice! Snyggt! Det kommer flere. Som han begger. Kung! Nei, applåd. Applåd. Swaxen. Det der var... Nei, det var imponerende. Men alltså jag fattar inte hur ni bygger. Oh. Åh. Han kan inte ha så mycket kvar alltså. Alltså du är riktigt sjuk över. Kom igen. Bra, bra, bra. Åh, vingar. Jag flyger med dem. Stackaren. Vad är det som händer? Jag ligger här borta, Swaxen. Jag väntar. Det är lugnt. Ja. Ja, jag kryper mot dig. Åh! Alltså, du är pro. Nej. Åh! Det var på året, alltså. Tack så jättemycket. Okej. Okay. Ja. Herregud, alltså. Mer, mer, mer. Nej. Så den kan man inte labbla mer än så då, alltså. Jag vingar. Den här skiten kan vi byta bort. Okej. Okay. Ja, jag vet inte. Säg till om du hittar... Not get wax. Så att jag kan få armor också. Vad sagt du nu då? Ja, jag hänger på. Ska du slå mig? Han ska ju skryta nu. Ja, jag vet. Du bygger jättefint. Nice. Ja, men kolla på det här då. Är du med på det här? Exakt. Dubbeltrappa. Så gör jag. Jag bygger. Då ska vi se. Jag måste fasen ha armor och liv. Åh! Se där. Man fick liv. Hela helvete hände det där. Okej, är det gubbar här eller? Hittar du något gött där nere? Lite armor eller något gött? Ingen här. Okej.
Er den bøtte? Eller, var det den? Ok, du har noe til meg her. Nei. Jeg har ikke noe ut på deg. Nei, men det er sånn. Ja, jeg henger med. Jeg tar vingene i særlighet. Åk du. Du har ikke gitt part. Ja, ok. Yes. Full shotguns, det skal jeg rulle. Altså, så det skal man gjøre på en spelare, antar jeg. Er det folk her? Nei. Det er du har ingen så att jag får lite mer armor eller? Kan du lösa det till mig? Svaksita. 0 kill, 25 spelare kvar. Det är ju historiskt om vi skulle, faktiskt skulle vinna här. Vilket chatten, vilket vapen är bäst? Vilket ska jag ha? Det är orange eller? Mig kanske den lila. Åh. Nej, fan. Han träffar mig rätt i huvudet alltså. Toran! Helvete! Okej, jag tänkte att jag skulle göra något riktigt coolt här. Nej, det var bra spelat. Det var kul att testa Fortnite. Jag måste kissa.